kiitos. Med två kalakukkor i bagaget fortsätter sedan stafetten med riktning Varkaus. Utanför den staden väntar redan följande följeslagare, en stor grupp från den lokala triathlonföreningen Best, som ska eskortera cyklisterna genom staden till följande växlingsställe. Det här är ingalunda första gången som representanter för Achilles gästar Varkaus. Förutom som en cykelförening är ju Achilles mycket känd som en bandyförening, och på bandyarenorna har Achilles och Varkauslaget VP35 utkämpat många, många hårda duster under årens lopp. Come on and road us in the East Colbill, det är nippa nappa, det får plats där. Väl på väg blir det kauheliv, det är filare i den atmosfär. Vi är på kejka igen, detta huvudgäng är på kejka igen. Kiitos, hyvä kesäjatko sulle ja meillä on hieno kaupunki. Kiitos. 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 Kiitos.